Går eftermiddagbloggen. Då var det dags för en supersnabb video. Jag tänkte bara visa lite rörliga bilder kort på Ossi. Står han här och varnar här. Ossi, sluta med de dumheterna. Så, nu håller husse på att prata här. Nu ska vi se. Ossi! Gå in med dig. Så, gå in med dig. Ja, då var vi tillbaka. Hundjäkel. Ja, ja, hur som haver. Här har vi kniven. Ska vi se. Varför är allt utomhus? Va? Jo, för att det är så dåligt ljus inomhus. Här har vi den. Ja, alltså det är inte världens bästa jobb. Det är det ju inte, men jag har varit jäkligt nöjd med den. Jag tycker den har varit riktigt, riktigt, riktigt snygg faktiskt. Det tog ju mig sin lilla tid. 10-12 timmar eller någonting. Men, ja, jag har varit väldigt nöjd. Det var tejpningen som tog sin lilla tid här för att få den här fina jämna skåran som ni ser på båda sidorna. Men, ja, färdiga delen. Jag tyckte det har varit snyggt det här med lite two-tone, dubbeltonet. Jag vet inte vad ni tycker. Ni får gärna ge lite comments. Tycker ni att det har varit snyggt? Tycker ni att jag borde plocka bort allt? All coating? Eller ska jag behålla den som den är? Jag tyckte det har varit jäkligt bra i alla fall att behålla det. Jag började med 180 sandpapper. Avslutade poleringen med 1500. Så att jag har inte kört någon pasta för att polera upp stålet ytterligare. Det skulle man kunna göra ifall man vill ha det så här riktigt, riktigt, riktigt spegelblankt. Men nej, väldigt nöjd i alla fall. Så det var det. Glock M78 Field Knife och en liten egen modifiering av Knife and Life. Ja, det var allt för mig. Och som vanligt, det här var en video från knifeandlife.blogspot.com. Kika gärna in mina filmer, mina dagliga blogginlägg och mitt mitt raljerande. Ni är välkomna, tack för att ni tittade. God eftermiddag på er. Tjabba.